Är ni redo för lite städmotivation? Alltså, det är knappt att jag alltid ser det som är här inne. Det är super äckligt. Men jag tänkte att jag skulle rensa ur min kyl och min skafferi. För att det är, som ni snart kommer att säga, ganska kaos. Och det kan vara fräscht att ha det redo inför veckan. Så att, kan ni följa med i bakom kulissa i det här äckliga kylskåpet. Alltså, jag vet inte riktigt vad som har hänt. Men... det är liksom kaos. Vad som händer med kylskåpet den här veckan. Men det är liksom... allt är liksom i oordning. Det står grejer överallt. Det står obskyra matlådor som jag inte vet vad det är för någonting. Det är någon kastrull. Ja, usch. Superäckligt. Likadant är det liksom i vårt skafferi. Här ska vi se. Så det ser ni. Helt kaos. Det är knäppt att jag vågar visa. Det är vad som händer, det bara exploderar. Och sen för några veckor sedan så flyttade vi ut vår jättestora trasiga mixer och då blev det liksom tomt i det här. Så då har man inte plats där nere så bara flyttar man inte lite så här random. Så här står den, det står djupbytt som ska fram idag. Samma med flingor. Det är ju verkligen naturlig mening. Och sen så det står det lite snabbt. Det här ska få sig lite... Nu var kylskåpet tomt. Det värsta var att det var typ en vecka sedan jag gjorde det sist. Eller kanske två. Men ändå så inne, jag var så inne bort. Så blir det när man har mycket att göra och bara... man bara krasar. Ganska mycket konstiga saker var det också, ska vi se. Och här är hela kylskåpet. Så. Ganska mycket grejer. Här är saker och hopp som har gått sönder. Det är typ nästan ingenting kvar. Jag har lite mer. Och en liten korv. Alla såna här burkar och sylt och inga mjurka och alla dressingar. Tuber. Mejeri. Det är ingenting kvar. Det är nästan tomt, nästan tomt. Nästan tomt. Så är allting vi behöver handla. Grönsaker. Liksom godfrukter. Och filmar med sallad. Och här är de här väldigt otydliga matlådorna. Här är alla fall köpte jag på den. Så de är okej. Här tror jag att man har fattat den veckan på den här veckan för att vara där. Och jag tror inte jag vill veta det, så vi vet först. Och sen har vi julmust. Och sen har någon väldigt lite fanta kvar från någon fredagsmus. Och samma sak med någon Loka Crash. Usch, det här får gå ut. Tyvärr måste jag nog slänga lite mat och det känns jättetråkigt. Jag måste byta lite på det här. Men vad gör man?
Så där nästan, de tar på vara bak grejerna på sofaen. Det känns ganska mycket bra utrymme här. Tomt men behöver städas. Tomt behöver städas. Och tomt behöver städas. Och så mycket saker var det. Sådär, nu är det mycket fräschare här inne. Så här nere är det julmust såklart. Måste man ju ha lite. Och sen alla dressingar, ketchup, soja, andra smaksättare, smör, buljong. Inte så mycket buljong kvar. Så extra soja på sushi. Cheddar för hamburgare, citron och lime juice, den här apelsinmarmeladen får man inte plats någon annanstans, lite så här tomatpuré, kaviar och annat. Och här är det min mejeri ska stå, så här behöver jag fylla på lite, för här finns bara lite grann mjölk, lite havremjölk, lite sånt kaffe till och lite grädde och några ägg. Man behöver lite fler ägg för äggröra är barnets favoritfrukost. Här är min lunch, kalkonköttbullar. Och sen är det lite, här har vi alla konservburkar och annat som behövs, lite såsar och sånt. Här är min egna låda med blåbär, för det var jag som äter de här blåbärna. Och sen är den här indiska osten som jag ska försöka göra någon slags indisk gryta på, tänkte jag. Och här är sånt till barnens smörgåsar, behövs också fyllas på. Och så grönsakslåda med typ bara sallad och rotfrukter, så där behöver vi också ha en liten handlingsrulle. Sen har vi skafferiet, jag utnyttjar lite den här. Här står alla frukostsaker, granola, havre, gryn, extra kaffe, här är alla mina pulver, proteinpulver, linfrön, chiafrön, pepparkakor. Det är ju fint frukost, men de finns stå där. Lite som bröd. Uppe på den här hyllan har vi baksakerna. Så allt som, bakar inte så mycket längre, men alla saker som behövs till bakning står här. Sen har vi lådan här, vitaminer, vinkrisp, nötter och snacks och kokos. Och nötsmör, riskakor, här är barnens snackslåda, mina teer. Jag är så glad för jag hittade två sminkpåsar av de här julteet. Det är jättegott, ser den här i affären så måste du köpa den på en gång. Supergott! Här ligger pasta och nudlar och sådana här risplattor till, vet ni, mänska vårrullar, alla konservburkar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 burkar med majs. Känns ju stabilt. Kokosmjölk och alla bönor. Alltså jag köper hem såna bönor, så tänker jag så här, nu ska jag bli liksom bönätare. Men jag vet inte, de kommer liksom alldeles långt. Tror att de håller länge, vi måste hitta någonting att göra dem där på. Ris, pasta, quinoa i två olika färger. Här är torkad chili, så här blir det som en matlåda kan man säga. Och den här är nästan tom. Lite mer, den är lite sån
chips och popcorn. Ättika och olja som inte används ofta. Eller sådana här lite partygrejer. Glögg från förra året som blev över, så nu ska vi ha dem till i år tänkte jag. Och så sugrör. Massor med sugrör. Vilket känns sådär nu när man ska få avsluta upp sugrör för att det är ingen bra för plasten. Men jag har faktiskt också, se om jag hittar dem. Jag har några sådana här metall också. Som jag försöker lära mig att dricka ur, men alltså vet inte. Det är som inte så gott. Men vad gör man inte för naturen? Så det här, nu blir det ingen mer inköp. Det här är det sista vi gör. De här är ganska smart för de här kan man faktiskt diska och återanvända. Så det var allting. Så nu känns det mycket fräschare och lättare att planera sin måltid.